Shalom, shalom, بيتساوي إخبار أملاخ كم يتصنعكم. Shalom Guds församling, Guds frid. أنا هقوم صلاح الدين مسحونا سيم كم نايسي على الاستوديو دبلت أكل ندبلت سمع التزم البرنامج هنا متينا. Det här är Broder Saladin med Broder Sam. Det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. لو من زمان معلتنا كفولو قال معلتنا ولد قال أفنا يدبل. Och dagens ord det är våra ord föder vår dag. مالت معلتنا تمسلوس نأفنا. Så vår dag ser ut det vi ord vi talar. كم يدبل معلت خلونا يدوسنا كم يدبل قال لنا. Så hur vår dag kommer se ut det är vilka ord vi har valt att använda. متسعينا مسك على أفنا يتحسيو. Vår framtid liknar det våra ord talar. قال سبدينا هتسألوا نوجب عراتهم كنديسل شو كمعلتي لهم يمدي جمرو. Vissa personer redan när de ska vakna, de börjar med dagen. Vilken tråkig dag. ملو معلت سلشوم يدبل. Och hela den dagen blir tråkig för dem. مخنياتو نتبت معلت زنوبرونا برادوسنا أفومي. Och det är för att det hur deras dag kommer se ut, det som beslutar det är deras tunga. قال جنوجو تسألوا يسا معلت زي أنا تي معلتي أنا بخلو. Och det finns vissa när de vaknar och säger yes, det här är min dag. أفتح معلت بزوج نجار نسنا يمكسر حجمر. Och i den dagen så får de se många saker till deras fördel. سلازم نقولك على أفكم يكون تنوبرو معلتيو. Så det är liv, er dag ser ut med som era ord ser ut. مزحف قدوس كنزي بيتروس قدام بيتروس سلسة خب عسر تقصى عسر تقصى. Så i första Petrusbrevet kapitel 3 vers 10-12. أنتي إخبار نابصاد كان ينزرع أزالو نابصلتهم ينقص إخبار جنانتهم قبرت كي يتصارنوا بيمو أتي هيوت كفتو تبقات معلتات كأكرئ زدلي لسانو خاب كفو كنافرون تون كل كي زار يخلقل كاب كي يزبل سناي كاي جبر نسلام دما يتليان يسعبان. Så från vers 10 står det: För den som älskar livet och vill se goda dagar ska vakta sin tunga från det som är ont och sina läppar från att tala svek. Han ska undvika det onda och göra det goda, söka friden och följa den. Herrens ögon är vända till de rättfärdiga och hans öron till deras bön. Men Herrens ansikte är emot dem som gör det onda. يسي أتي هيوت زفتو تبقات معلتات كأخر زدل سبسي نخنا فرو خاب كفو مزرابي خلق لن تدلو. Här ser ni, den som älskar livet och vill se goda dagar ska vakta sin tunga från att tala ont. مخنياتو نخنا فرقا خاب كفو أنا أفكار ما تنقل كي زارب كساب زي كالكالكا تبقات معلتات كتري انت دلق ترينا يخلينها. Så om du inte vaktar din tunga från att det som är ont och dina läppar från att tala svek så kommer du inte få se de goda dagar. مخنياتو نمعلتنا هيوت نزر ألان موت نزر ألان بأفناي. Så om vi talar liv eller död, det vi sår för vår dag, det är vår tunga. مخنياتو مسالة نزارب كل عسر شو من تعسران حدونكم إلو موتون هيوتنا بسلطان ملحاسي وتزفق راق أفري أخنا اللي. Och i Ordspråksboken kapitel 18 vers 1 står det: Tungan har makt över död och liv. Den som gärna brukar den får äta dess frukt. أتزفق راس فري أخبر اللي. Så den som brukar den ska få äta dess frukt. أتفرع أبينا نولعه. Vart äter vi det frukten? أما عالتنا أبنا برانا. I vår dag och i vår vardagliga liv. سلازة تفرع أخبر اللي عيد بلو زولو نتنا براس كنو برئيد اللي زولو. Så när det står den som brukar den ska få äta dess frukt, det är så att ni kommer få se resultatet i er vardagliga liv. سلازة أفضل فكر من ينتيلكم من هيوت راح للزارة بلاسات. Så om ni ser vem är det som älskar sitt liv, det är den som talar endast liv över sitt liv. بهيوت كأينبر. Och han lever i livet också. مزمور داي سلاسان جعتن تنصحنا. I Ordspråksboken kapitel 39 vers 2. بملحسي كيسعت نمجدتاتي كتنكقلن رسي أبكر مي كله نعفي بلوغام كجت إيبركو. Det står: Jag sade, jag ska akta mig för att synda med min tunga. Jag ska sätta lås för min mun så länge den gudlösa är framför mig. يسي أكد مرسي نعفي كلوغوم يدبلدولو متان بملحسي كيسعت. Sen här står det: Jag ska sätta lås för min mun så att han inte skulle synda med sin tunga. مغنيات بأفنا هنسحت نخلينا. Och det är för att vi kan gå misstag med vår tunga. بأفنا هنودق نخلينا. Vi kan falla genom vår tunga. بأفنا هنكاغا نخلينا. Vi kan göra fel genom vår tunga. سلازي مزحف قدس كل جيزة زرباهم بجو بتسكاست أمامي يخونينا. Det är därför Guds ord säger också i ordet: Ert tal ska alltid vara vänlig och kryddat med salt. بكا يسي زربانا بجو استقامامي يخون كل ساعة بتسكا يخونينا. Det står: Låt våra läppar vara alltid kryddade med salt och fyllda av nåd. انت دا أفنا هيوت مليو هيوت كامالتنا غرينا. Om våra läppar är fyllda av nåd och liv så kommer våra dagar också se ut liv av nåd. انت دا أفنا توعي كوينو لسانا توعي كوينو أزراربانا توعي كوينو
معلتنا كتير. Så om vi börjar tala ord som är hälsosamma och nyttiga för oss så kommer våra dagar se ut också som det. ስለዚህ ክትነግሩ ወደ ይትደልዩ ክትሪኡ ወደ ይትደልዩ ኣብ ማዓልትኩም ኣይትዛረብዎ ኣይትድከምዎ Så tala inte och upprepa inte det liv som ni inte vill leva, det liv ni inte vill se om era läppar. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade.